Leo Bengtsson, grattis till debuten i A-laget. Tack så jättemycket. Kom, hade du väntat att du skulle få spela idag? Ja, jag visste det igår. Jag har varit lite skadad och så, men ja, det, jag såg möjligheten att få spela idag. Så. Ja. Och hur känns det då? Efter, ja, det känns bra. Det känns bra. Kul att vi fick vinna idag också, men vi kan alltid spela bättre. Så. Ganska bra effektivitet idag. Det är inte så många anfall vi har ändå. Vi gör 3 mål. Nej, vi straffar dem på... Vi gör det bra när de går mycket offensivt. De gillar mer offensivt än defensivt. Så vi straffar dem när hela deras lag är uppe och vi får kontringar. Så då straffar vi dem. Det tycker jag vi är bra. Och du är ytterst nära att göra mål och så tar du stolpen sin sida. Berätta om det anfallet, för det är ett riktigt snyggt anfall hela vägen. Ja, det är ett jättebra anfall. Vi kommer runt på kanten med Birkir. Så jag tar mig in i boxen på cutback-ytan där jag ska vara. Och sen så spelar han in bollen. Perfekt, men sen så lite missflytt så tar han i stolpen. Känner du att ni hela laget fattar hur Jakob vill att ni ska spela och att ni gör det? Ja, vi fattar, men vi gör ju, alltså det kommer bli bättre och bättre hela tiden. Det är nytt allting för oss, men vi fattar hur vi ska göra och så, men det kan bli bättre på plan. Och så här som yttermittfältare, favoritposition eller? Ja, exakt. Ja. Ja, men tack för idag och grattis. Tack så mycket.